Sen måste jag bara säga också, jag kan ju egentligen, vad kan jag säga, bu eller bä förrän jag har träffat alla sökande. Nej, nej, självklart. Men alltså, du ligger ju jättebra till. Vad roligt. Ja. Hej, hej. Hej. Hanna Savic, jag sökte jobbet som tandsköterska. Oj. Ja, precis. Jag hann inte skicka in ansökningen, men jag har med mig pappren här om du har tid. Och, ja, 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 absolut. Ja. Hej, Alex Löfström heter jag. Hej, Hanna. Han, det står ju han här. Det är du, ja. Alltså, det, ja. Vill du ha en kaffe? Vill du dricka en kopp? Ja, jättegärna. Bra, det ordnar jag. Det ska jag fixa. Det. Hej. Vill du ha också en kopp kaffe kanske? Nej tack, jag ska ju gå nu. Så. Jo, jag vet. Men jag glömde ju... Ja, men det är bra. Om du vill ha en mugg... Eller vill du ha mer än... Du kanske vill ha mer än... Nu har jag... Här har jag såna här sköljmuggar. Nej, men det är lugnt. Ja, det blir skrimpigt. Ja. Och jag har inte sån här lock. Men vi hörs då. Jag går nu då. Du går nu, ja. Ja, ja, vi klarar med varandra. Så att det är... Ja. Vi, ja. Ja, okej. Okay. Så, ja. Ja. Hej. Ja, hej. Vi hörs på någon vänster. Ja. Hej. Men du vill ha en kopp? Ja, gärna. Ja, men kom in.